Just nu är det misstänkt terrorjakt i New York. Det var ett misstänkt terrordåd bara häromdagen och polisen har gått ut med en efterlysning. Hur orolig är du för terrordåd då när du befinner dig på platser som New York till exempel? Ja, det kändes ju lite speciellt i morse när vi alla som befann oss här fick ett meddelande på våra mobiltelefoner med en varning och också en efterlysning. Så att det fanns ett ansikte och ett namn på en person som nu efterlyst för detta. Och hittills så har ju annars budskapet varit att det här inte betraktades som ett terrordåd. Så att vi följer utvecklingen väldigt nära förstås alla vi som är här. Men det går heller inte att gå omkring hela tiden och vara rädd. Det hämmar ju alla oss och istället måste vi försöka när vi har chansen att träffa politiska ledare från hela världen att vara konstruktiva och se till att vi kan diskutera vad gör vi åt det här. Vad är det som pågår och hur bidrar vi till att faktiskt få ner, arbeta konfliktförebyggande och se till att vi samtalar, det politiska samtalet är på ett sådant sätt att vi inte triggar mer starka reaktioner och mer terrordåd och mer våld i samhället. Jag känner mig väldigt bekymrad över det. Ni nämnde innan på presskonferensen att man måste jobba mer förebyggande, att man inte bara kan hantera situationen när människor redan är på flykt utan att det ska vara mer dels förebygga konflikter och också fredsbyggande. Sverige har ju en plats nu från nästa år i säkerhetsrådet. På vilka sätt kommer Sverige kunna göra skillnad tror du? Ja, jag tror att här handlar det om att precis som när det gäller kvinnorna, att vi ställer frågan var är kvinnorna, så kan man ju fråga sig var har vi situationer som vi ser kan eskalera, både för att vi har historisk erfarenhet av det till en våldsam situation eller till krig och konflikt. Och bör vi kanske få en bättre rapportering om sådana situationer och hur ingriper vi? Kan vi, utan att länderna upplever det som att vi lägger oss i deras interna angelägenheter, ändå hjälpa dem i ett visst läge? Och jag tror att det är sådana diskussioner man behöver ha mycket oftare också i säkerhetsrådet. Och bara för att ge ett exempel, när man såg i Kongo till exempel att valproceduren drog ut långt på tiden, att en president som kanske hävdar att han måste sitta kvar av olika skäl, går det att hjälpa till i den processen så att vi undviker att det eskalerar till en mycket våldsam och svår situation?